Mina vänner, en stor applåd till nästa samtalsgäng. Vi ska prata om religion. Så slå ihop händerna för en Malmö-applåd. Vi välkomnar upp på scenen Ann Heberlein, Per Brinkemo och Gudrun Schyman. Och min fantastiska kompis på scen är DJ Nej Nej. En stor applåd! DJ Nej Nej! Jag har alltid varit med. Du, Nej Nej, eller Vanessa? Ja, hej Navid. Hej Vanessa, hur läget? Det är bra. Du gör bra ifrån dig där. Tack. Väldigt intressant. Tack, vad glad jag blir. Du också. Tackar. Vi pratade lite, jag och Vanessa, om att på så här late night shows så har programledaren alltid en kapellmästare, en sidekick som man kan snacka lite skit med. Och det var nästa för mig. Ja, jag är här, jag har din rygg. Jag uppskattar verkligen det. Du, det här med religion, är du religiös? Ja. Jag vet inte riktigt, men det skulle man nog kunna säga faktiskt. Vill du säga vilken? Jag kan inte avslöja det, alltså jag kan inte bo kvar i Malmö då tyvärr. Aha, du tror på den, ja. Okej. Okay. Så, tack Vanessa. Ni som fattar. Du Ann, när är du en dålig kristen? När jag är en dålig kristen? Det tror jag att jag är väldigt ofta faktiskt. Det tillhör på något vis min version av kristendom att man också klandrar sig själv. Jag är lutheran. Ah. Mm. Jag är glad att jag trodde först skulle fråga mig också om jag var religiös, så tänkte att det kan jag inte gå med på att jag är. Därför religiös är ett sånt luddigt begrepp. Troende, det går bra, och sen så definierar man på något vis. Men jag är en dålig kristen när jag är missunnsam, när jag är avundsjuk. Jag är också en dålig kristen ibland när jag är trött för att man helt enkelt inte orkar. Så jag tror väldigt mycket på det som Paulus skriver, att det goda som jag vill, det gör jag inte. Det onda som jag inte vill, det bidrar jag till. Och väldigt mycket av det som vi uppfattar som ondska eller dåligt i världen, det är ju faktiskt ett resultat av lättja, bekvämlighet, feghet och så vidare. Mm. Och det är ändå okej på något sätt? Alltså man lever med de förutsättningar man har. Ja. Så. Ingenting blir bättre av att man späker sig själv för mycket. Men man kan ju ha en viss självmedvetenhet. Nu har jag precis inträtt i lite för tidigt i fastan. Kristna fasta från fastlagen och fram till påsk. Och av ekonomiska och kalorimässiga skäl så valde jag att gå in i fastan lite tidigare. Vilket innebär att jag utesluter en del av min kost och socker, kött, alkohol och så vidare. Och fastan är också en tid för självrannsakan. Så det var en bra fråga just nu. Ja, men tack. Jag tror att vi har lite mickproblem någonstans. Ja. Vill vi fixa det? Så att vi kan, är det min mix som är problemet? Eller? Nej. Är det mina örhängen som är problemet? Han. Ja. Ja, du får gärna ta av mitt örhänge om det går. Men ska jag göra det själv? Det kanske är lättare. Det är lättare. Ja. Du kan passa på att visa dem också. Jag hörs inte. Jag har ett mycket stort och tjusigt örhänge. Så, men det stör oss inte bra. Bara ena öre. Det var ingen som... Nej, jag har faktiskt andra också, men där stör det ju inte. Du Per. Jag vet att du har ju en frikyrklig uppväxt. Mölndal, va? I Mölndal. Göteborg, Mölndal. Ja. Ja. Vad saknar du med den frikyrkliga gemenskapen? Jag ska bara säga att Ann glömde ju en av de här kardinalsynderna. Hon är väldigt missundsam också. Det sa hon till mig precis innan. Ja, men det var det första jag sa. Jag sa till Per att jag förstår inte varför alla tycker om det, för du säger ju fruktansvärda saker. Han kommer undan med så här precis vad som helst, men folk gillar inte mig. Det kallas Guds nåd. Precis, så det var missunnsamheten. Så där, då var jag en dålig kristen. Jag var avundsjuk på Per för att han är så omtyckt. Så sa Per, men bara titta på mig. Så tänkte jag, okej. Okay. Men jag då? Ja. Men vad jag saknar, är man uppväxt i en väldigt sluten värld som jag var. En frikyrkovärld där kyrkan hade funktioner både av äktenskapsförmedling, arbetsförmedling, bostadsförmedling. Alltså, där man hade ett tydligt mål, ett gemensamt språk. Då är det ganska tufft att lämna.
Jag brukar, eftersom jag har jobbat så mycket med integrationsfrågor, så brukar jag jämföra det då som är, har blivit mitt ämne, nämligen klansamhället. Att växa upp i en så tajt struktur som är så meningsskapande, den skapar ett hål i själen, vare sig det är en kyrka eller det är en klan, som ofta är kombinerat med en religion. Så jag skrev en text en gång om det, att jag är ständigt på jakt efter min klan eller min kyrka. Därför att det liberala samhället där man förväntas stå själv, vilket är fantastiskt och som jag hyllar på alla plan, har också sina brister. Allting har brister eftersom vi är människor. Men detta är det bästa som vi kanske ändå, eller som jag kan omfatta i alla fall. Men det är inte helt oproblematiskt. Det är lite kopplat till det samtalet vi hade tidigare med Örskan och Per och Daniel, att vi söker hela tiden meningsfullhet, och när du lämnade den berättelsen eller den meningsskapande berättelsen, så kanske du inte hoppade vidare till nästa direkt. Nej, det är ju ett sökande efter en berättelse, såklart. Och jag gillar det ni sa, eller de sa här som var uppe, att Gud, eller det var du som sa det, att Gud uppstår alltid efter 3 dagar. Skit också. Vi kommer liksom inte undan de här frågorna. Jag tror att vi är dömda till någon form av religiositet, vare sig vi tror på en gud eller inte. Därför att det är just en berättelse vi behöver leva i. Och det är egentligen det som är grunden för religion, menar jag. I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud, från Johannes evangeliet. Det tror jag är kärnan. Mycket, alltså att vi är dömda att leva i någon form av religiositet. Jag undervisade tidigare på Lunds universitet i bland annat religionsfilosofi. Och första föreläsningen så bad jag mina studenter definiera vad religion är. Och då räknar de upp en massa olika saker. Och då hamnar man antingen i en substantiell eller en funktionell definition. Och den substantiella definitionen av religion, det handlar om vad som ingår i religionen. Då ingår det till exempel en gudom, det ingår ofta regler och så vidare. Medan den funktionella handlar väldigt mycket om vad religionen gör. Så det är antingen vad den är och vad den gör på något vis. Och har man den här funktionella definitionen av religion, så kan ju också en politisk övertygelse vara fylla det religiösa behovet, så att säga. Eller att vara väldigt engagerad i MFF, det vill säga alltså religionen gör att man känner mening i sitt liv. Det gör att man får en gemenskap. För det tror jag att religionen, det är en väldigt viktig betydelse i religion också, det här gemenskapsskapande. Som du säger, att söka sin klan. Jag är ju kristen, men jag har ingen församling längre, för jag har lämnat den kyrkan som jag har tillhört sedan jag döptes in i den, så att säga. Och det är ju ödsligt. Därför det är svårt att tro på någonting ensam. Oavsett om man tror på en politisk ideologi eller en filosofisk hållning, så behöver man få bekräftat sin tro och få den ifrågasatt också, naturligtvis, i samtal på olika sätt. Det är ju väldigt bra övergång till min fråga till dig, Gudrun. Apropå starka politiska övertygelser. Som jag förstår det, så du har ingen särskild religiös inriktning. Nej, jag har inte det. Jag har ingen gudstro på det sättet. Jag är inte med i någon kyrka. Jag gick ur Svenska kyrkan när jag var i 20-årsåldern av politiska skäl. För kyrkan har ju väldigt ofta tagit ställning för makten och mot människor. Jag tycker att det utesluter inte det jag skulle vilja kalla för andlighet. Som är en annan dimension. Det är ju inte kopplat till någon särskild religion. Jag tror alltså inte på någonting utanför, utan jag tror ju på mötet. Jag tror ju på styrkan i relationerna. Jag tror på kärleken. Det är det som uppstår och som vi har möjlighet att utveckla i våra relationer. Men kan det bara vara semantik? Att när han säger Gud som... Nej, men jag tycker inte det spelar så himla stor roll faktiskt. Jag har väldigt många vänner som är i Svenska kyrkan eller i andra trossamfund när jag pratar om vad som jag är uppfylld av och sådär, så ibland så säger de att det är det där vi brukar kalla Gud. Jag gör det, så det spelar ju inte mig någon roll. Men det är ju liksom styrkan i relationen, möjligheten att i mötet med en annan människa bli en människa. Det är där, tycker jag, som kraften finns. Och jag vänder mig ju emot de som använder politiken som kyrka.
partiet är kyrkan, alltså då blir det inte bra. Men gemenskapen kan ju finnas där. Ibland kan det ju bli en sån stark gemenskap och sån stark lojalitet så att det blir som en familj. Och det kan ju också då utveckla sig till en väldigt dysfunktionell familj. Och det tycker jag man ser ganska ofta, tyvärr. Mm. Med lojaliteter som går fullständigt överstyr. Alltså. Andligheten i samhället och i våra relationer till varandra tycker jag kanske behöver en större plats än vad den har hittills. Och om jag också återkopplar till det tidigare samtalet med vad som sker på nätet och så, det sker ju inte där. För att vi behöver se varandra i ögonen. Vi behöver mötas i ögonhöjd. Och nu lever vi ju i Sverige. Och i synnerhet i Malmö som vi befinner oss idag, där det trängs en hel del olika grupper och religioner och försöker leva sida vid sida med blandade resultat. Hur ska vi få till det? Och är det möjligt att ha så många olika trosinriktningar och en slags pluralistisk frihet för att tro på olika typer av gudar? Och alltså jag tror ju det. Det som gör det omöjligt är ju dogmatism i olika former när det uttrycks. Men låt mig bli konkret då, till exempel. Ska vi ha minareter? Som vi tar ett konkret exempel, för det var uppe i debatt. Ja, absolut. Vad säger ni andra? Ja, vi har ju minareter, men vi ska inte ha några bönutrop, tycker jag. Alltså det faktum att Sverige ser ut som det gör och världen ser ut som det gör, att människor tror på olika gudar och olika uppfattningar, en del tror inte på gud alls och så vidare. Det gör ju att vi måste skapa ett samhälle där alla får plats utan att inkräkta på varandra. Och därför är religionsfriheten väldigt viktig att slå vakt om. Religionsfriheten fungerar ju på två håll. Alltså, jag är fri att tro på vad jag vill och jag är naturligtvis fri att utöva min religion. Jag ska inte förhindras. Men det betyder inte att jag har rätt att pracka på det i min religion. Och där tycker jag till exempel bönutrop blir någonting som man inte riktigt kan värja sig mot i offentligheten. Så där tycker jag det är viktigt att vi resonerar kring religionsfriheten för att möjliggöra att människor faktiskt kan tro på olika saker, att ingen religion ska vara överordnad den andra. Religiösa argument tycker inte jag har i det offentliga samtalet att göra överhuvudtaget. Därför när vi diskuterar hur vi ska organisera vårt samhälle så måste vi använda oss av argument som vi i alla fall allihopa i någon mening tror på. Till exempel är jag väldigt kritisk till... Det har varit en rörelse av barnmorskor i Sverige som vägrar då att utföra abort med hänvisning till sin kristna övertygelse. Och trots att jag är kristen själv så tycker jag inte att det är ett giltigt och legitimt argument i den frågan. Då tycker jag att om du är emot abort på grund av din kristna tro, då ska du inte vara barnmorska. Så då får du jobba med något annat helt enkelt. Och där är vi ju överens i den frågan. Ja. Att det är ju... Och det är ju oerhört viktigt att vi värnar religionsfriheten. Och det är ju precis som du säger, det är en frihet att utöva och det är en frihet att låta bli att utöva. Jag är inte av den uppfattningen att jag tycker bönutropen stör, och det är ju inte många som tycker det när man undersöker. Men det där kan vi ju ha olika uppfattningar om. Jag har ingen som helst problem att tolerera det. Men det finns ju... En dragning i samhällsdebatten idag som handlar om att använda sig av religiösa argument för att föra talan i andra saker. Just det. Och det är ju ett problem när det blir så. Och därför är det ju viktigt att vi håller fast vid att vi lever i det här sekulära samhället och vi ska ha en konfessionslös utbildning. Jag vet att Per ville försöka... Nej, men jag tycker det är lite kul att under min uppväxt så var det just vänstern som var häcklade oss pingstvänner då, som jag var då. Och Gud är opium för folket och sådär. Och nu är det så otrolig tolerans, vilket jag i och för sig tycker är bra. Men jag tror är att... ju inte där, vet du. Vad sa du? Jag är inte där. Nej, men du var. Ja. Men alltså det finns, det finns ju vissa delar i vänstern som är auktoritär. Mm.
Och det är det som jag tycker är väldigt svårt med vänstern. Den auktoritära, den revolutionära, den våldsbejakande som också yttrar sig i militarism. Och i och med det också en acceptans av våld som ju nu många inom politiken hänger sig åt. Men det, alltså det där tycker jag är ett väldigt bekymmersamt kapitel som vänstern har. Men det jag egentligen skulle säga är att om vi de facto är ett mångkulturellt samhälle och med massa olika religioner, så behövs det en övergripande idé om samhället kring det som tidigare var så självklart för svensk, med det här med samhällskontraktet, liksom att man ska arbeta och göra rätt för sig och inte ligga andra till lats. Det är liksom en omedveten men ändå på något sätt medveten idé om att jag bidrar för Anders i Kiruna som jag aldrig har träffat. När han blir arbetslös så träder jag till där. Man tänker ju inte så konkret. Men den idén tror jag att vi inte har lyckats förmedla till migranter tillräckligt väl. Men en tydlighet under, eller ett flagg, en totempåle under vilken vi kan förenas med alla våra olikheter och olika uppfattningar. Är det den här övergripande arken eller berättelsen? Ja, men det är väl lite den här berättelsen som förra samtalet saknade. Och då, jag tänker så här att det är ju, alltså förr så var det ju, det fanns ett tydligt vi. Det fanns på 60- och 70-talet i samhället, när vi var lite yngre, så var det liksom, det fanns något självklart i det här viet, att vi var på väg. Det fanns en väldigt framtidstro, det fanns en optimism, men det fanns samtidigt en kritik mot de stora systemen, mot de hierarkiska strukturerna, men det fanns en idé om ett vi som, och välfärd. I bemärkelsen alla skulle färdas väl, oavsett om du bodde i Kiruna eller Malmö. Det skulle vara med liksom. Den där välfärden har ju då successivt bytts ut mot det vi kallar för valfrihet. Och det har ju förstärkt den här individualistiska sättet att se på samhället. Förstärks ju mycket av den här kommunikationen på nätet som vi pratade om i förra samtalet. Och det där tror jag har nått vägs ände. Och det tror jag visar sig just i den här längtan efter samtal, längtan efter att faktiskt mötas i ögonhöjd och vara människa och inte bara konsument eller ja, utsatt för eller offer för eller vad det nu är för någonting. Så det finns en humanism, tycker jag, i samhället som har gått förlorad. Mina vänner, tiden går väldigt snabbt ikväll. Så jag vill egentligen bara säga tack snälla Gudrun Schyman, Per Brinkemo och Ann Heberlein. Några av er kommer dyka upp igen här på scen. Men tack snälla för det här samtalet. Tack.